Vi börjar med att ta en tyst minut för min kabeldragning där bak. Upps. Så den här videon är väldigt speciell för mig, för att jag och Yumi är ambassadörer för en ideell organisation som heter Ayabaya Cancer, som underlättar vardagen för barn som drabbas med cancer och även deras familjer. Och tillsammans med Ayabaya Cancer så har jag och Yumi anordnat en dag där barn som är under behandling kan få spela med mig och Yumi. Och det ni kommer att få se nu är alltså ett ihopklipp av en timme lång spelsession där jag och Yumi spelade tillsammans med de här barnen som är under behandling. Så hoppas ni tycker om den här videon. Det är väldigt, väldigt kul och jag är stolt att vara ambassadör för Ayabaya Cancer. Och nu kör vi helt enkelt igång, för det här kommer bli helt galet. What? Det är galet, Yumi. Vad var det som hände där egentligen? Jag har ingen aning, men det var någon som grillade någonting i mikron, tror jag. Det var en gammal kycklingfilé kanske. Okej. Har alla fått mat? Det verkar så. Här står det någonting på golvet också. Okay. Jag äter donut i alla fall, och det verkar ju bryta ut. Han mokar. Ja, det är... Åh, oh, nej! Okej, okay, är alla mätt och belåtna, eller? Jo, är du mätt och belåten? Jag hoppas det. Oh, du har en snygg donut där. Jag har en likadan. Åh, här är du. Visst var den riktigt god, va? Det var riktigt smaskig, det måste jag säga själv. Okej, okay, så om alla... just det. Har ätit. Yumi, drar vi väl ut då? Ja, jag gick ut. Jag tänkte att det är lika bra. Det är mer säkert här ute. Ja, verkligen. Så nu tycker jag så här, att nu när vi ätit en sväng så skulle det faktiskt vara väldigt, väldigt kul om vi tog och åkte lite vattenrutschkana. Hade det inte varit kul? Ja! Så men vi skulle kunna ha en tävling först. Vem kan hoppa högst på trampolinen? Och jag tänkte att vi hoppar en i taget. Det går bra nu. Wow! Det är någon som hoppar sjukt. Hur många meter upp i luften är inte det där? Det är någon som hoppar med hästen. Åh oh, nej, det är så galet hörni. Ni är så galna. Det är jättekul. Hur kan ni komma så högt upp? Jag kommer inte ens så högt. Man får typ hoppa så långt ut bara kan på den där. Och så, ja, alltså, jag kommer ju längre ut desto mer. Jag tror det. Alltså jag kom typ upp i rymden. Wow. Cykeln går jättebra. Okej, okay, den där flög iväg. Jag vill jättegärna ha en bil här uppe. Är det en dum idé? Wow! Skojar du med mig? Den flög verkligen iväg. Hallå, kan ni skjuta på mig här? Så ska vi se om jag kan flyga runt. Jag vill inte ha för mycket fart bara. Bara en liten skvätt sådär. What, Yumi? Kolla mig nu. Galning! Skulle du kunna släppa ner mig? Hej då! Det är någon som stjäl mig här borta. Det är någon som drar bort med mig till skolan. Hjälp! Vad tog du vägen? Hjälp, jag är i skolan! Okej, okay, vi kommer. De har gömt mig under någon bord. Okej, okay. Nu ska vi se under bord. Jag ser dig, Tommy. Så är mycket bättre. Okay. Snälla, sätt dig ner i klassen. Det är Yumi som är den elaka fröken. Jag har fått världens konstigaste kombination nu. What, Yumi? Den här golfbilen. Vad är det där för konstigt? What? Ja, visst ser det roligt ut? Ja, det ser helt galet ut, ju. Ja. Det är så läskigt hus där. Kolla in det här. Alltså, det här huset är helt galet. Så om ni alla mina underbara följare springer in, så ska jag leta efter er, okej? Okay? All right? Åh, nej. Räknar du ner då? Jag räknar ner. Göm er. Jag ska leta efter er, skriver jag. Ni får 60 sekunder på er. Så, okej. Okay. Men vi kör. Nu kör jag. Nu kommer jag. Nu ska jag leta efter er. Jajamän. Tobu är den bästa på att leta. Yes, yes. Det är en sak som är säker. Och nu låser jag dörren dessutom, så ingen av er kan komma ut. Boom, boom, boom. Okej. Okay. All right. Vänta nu. Finns det något hemligt gömställe här kanske? Wow. Okej. Åh nej, jag hittade dig. Sorry. What? Vem är det som har ställt en häst i trappen? Hallå? Vem är det som äger hästen? Är det du, Yumi? Nej, det är inte min häst. Jag lovar. Jag är ganska säker på att det måste vara någon här inne. Är det någon här? Nope, nope. Det verkar inte så. Inga vid lådorna. Tänk om ni redan vet om alla gömställen i det här spelet. Då betyder det att jag... Vänta, det står ju någon här. Vem
men du, jag ser dig som står här. Okej, okay, jag hittade dig. Okej, okay, så ni kommer bli ofade när jag hittar er. Det är lite brutalt, men ni kommer komma tillbaka. Så. Där är du! Jag såg dig! Två stycken hittade du där. Hittade mig. Fyra stycken hittade jag på en gång. Wow. Okej, okay, nice doodle. Nu ska vi se, det måste finnas någon mer. Yumi, kan du genomleda? Har du sett någon annan eller? På något ställe? Jag har sett massa, men jag säger ingenting. What? Skojar du med mig? Jättetaskigt ju! Yeah. Är det någon som har gömt sig i kassavalvet kanske? Nope, det går inte. Är det någon som är här inne? Där har jag hittar dig! Du med bacon här! Nice doodle! Okej. Alltså det finns jättemånga roliga, smarta ställen jag har sett på. Ja, exakt. Och jag är helt säker på att det finns alltså helt sjuka... Wow, okej. Okay, där var också någon mer. Okej, okay, det där är så coolt. Okay, ja, det finns massa coola gånger i taket i alla fall. Exakt. Det här huset. Vet du vad? Jag tror jag... Du har missat en, vet jag. Okej, okay, jag... det var du med skägge! Långa hår och skägge! Du är kvar där uppe, dig ser jag nu! Och där var det en till som kom ut! What? Ni är riktigt duktiga på att gömma er! Grattis till vinsten! Ni som lyckades vara kvar! Det är inte särskilt lätt det där, men... nej, det börjar regna. Nej! Oh my god, kolla där borta! Det är en gunga som gungar av sig självt! What? Nej, det känns som att det är något spöke här. Oh my god, okej. Vi ska se, om du åker upp i luften, du som sitter i helikoptern just nu, så tar jag fram en ny helikopter. Yumi, har du tillgång till helikopter? Det tror jag faktiskt inte. Jag håller på att cykla runt så att jag hittar alla, så att vi hittar till polishuset. Anna, det ser helt galet ut! Hur många är ni där inne? Jag hoppas att den kan lyfta. Ja, en sekund, Yumi. En liten sekund. Jag kommer att komma med en ny helikopter. Helt galet ju. Jag ska kolla om jag kan hämta den. Så jag kommer komma tillbaka till dig när som helst. Okej. Okay. Nu kommer jag, när som helst kommer jag tillbaks. Thomas, helikopterservice, kommer in. Wow, ska du med mig? Racket på den över. Nej, inte in här. Det där blir jätte... Jag vet inte vad som händer! Åh nej! Vad händer, Tommy? Du är verkligen glitchat i sönder hela spelet! Oh my god! Du flyger upp och ner! Jag flyger upp och ner! Hallå? Ska det vara på det här viset? Rackars bananer! Okej, det är något fel på den här helikoptern! Åh nej, inte in här! Okej, det är lugnt! Jag har full koll på vad som händer! Okej, vi ska försöka styra skutan åt andra hållet. Okej, just det. Jag brukar kunna ha koll på hur man kör en helikopter, men tydligen inte idag då. Okej, jag hoppar ur! Wow, okej. Okay. Det där var galet. Jag är helt slut efter din helikopter. Jag vet ju, men det där gick lite väl långt kanske, men ja. Ja, vi har varit med om väldigt mycket roliga saker. Vi har varit på lite spökjakt, vi har kört bussar på konstiga sätt, vi har gått i skolan, vi har haft sönder helikoptrar, vi har svarat massa frågor, vi har gått i skolan tillsammans till och med allihopa, hörni. Tusen tack till er alla som var med idag och spelade. Ni är helt fantastiskt fina och glöm aldrig bort det att ni är fina och grymma precis som ni är, mina vänner. Så fortsätt alltid vara så sprudlande härliga som ni är. Ni är fina precis som ni är. Ha det fantastiskt nu, så ses vi snart igen i en ny video. Ha det bra nu! Hej då!